Vad har egentligen Socialdemokraterna, det största oppositionspartiet, att säga om Tidöpartiernas omläggning av migrationspolitiken? Du, Dick Eriksson, igår så debatterade man i riksdagen skärpta villkor för anhörig invandring. Och det är då en reform som Tidöpartierna har lagt fram. Vad sa Anders Ygeman, Socialdemokraternas talesperson här? Ja, alltså det var en debatt i riksdagen då på 3,5 timme och den var ganska intensiv då, och framförallt kring humanitär skyddsgrund. Okay. Och då där återförening med barn och de här ömmande fallen så att säga. Va? Och då hade Anders Ygeman alltså en talartid på 10 minuter. Okay. Och han använde 22 sekunder. Han tog inte replik på någon här, utan det var hans eget anförande. Alltså. Hans anförande var 22 sekunder. Sen begärde du andra repliker. Och vi kan ju se här i riksdagen hur man skrattade åt honom. Förslagen som behandlas i det här betänkandet ligger i allt väsentligt i linje med Migrationskommitténs förslag. Det är viktigt att det finns en ventil, men det är också viktigt att den ventilen är restriktiv för att en bra migrationspolitik ska kunna upprätthållas. Och jag yrkar därmed bifall till betänkandet. Tack för det. Och på anförandet har repliker begärts av Jonny Cato, Centerpartiet, Tony Haddou, Vänsterpartiet, Jessica Rosencrantz, Moderaterna, Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna och Annika Hirvonen. Ja, det skrattades där. Du, centerpartister och miljöpartister begärde repliker. Ja. Var de inte nöjda med sin oppositionsledare? Nej, absolut inte. De var oerhört hårda. Vänsterpartisten sa att han var chockad över att då Socialdemokraterna nu ställer upp på Tidöpartiernas hårda politik. Och centerpartisten var väldigt förvånad och genuint besviken. Och miljöpartisten frågade om Anders Ygeman tar politiken på allvar. Mm. Och Sverigedemokraterna då, som i någon mening ändå leder den här omläggningen av migrationspolitiken. Vad hade de att säga här? Jo, de påpekar just att det är en väldigt flip-flop-politik från Socialdemokraternas sida. Och påpekar att fram till 2015 hade Socialdemokraterna då en generös politik. Då infördes den tillfälliga lagen som skärpte reglerna. Det var då Åsa Romson som vice statsminister stod och grät på presskonferensen. Ja, sen la man fram en ny uppfattning i Migrationskommittén 2020. Men man ändrade uppfattning när man sen la fram proposition från S-regeringens sida, och nu då som en femte åsikt så ställer man sig bakom Tidöpartierna. Just det. Och några som inte hänger med riktigt här, och det är de andra vänsterpartierna kan vi säga. Mm. Hur tror du att de upplever det här inom Centerpartiet, Vänsterpartiet, att det stora partiet nu accepterar det här, den här inriktningen? Ja, nej, men de är väldigt frustrerade, man märker det. De tar till hårda ord här, och vissa tal lät som om det var 20 år sedan. Liksom. Ja, att det var ju så ömmande. Och tänk på alla barnen i världen som lider. Sverige måste ta hand om det. Hela världen. Liksom. Mm. Och det lever kvar i de här tre partierna som finns vid sidan av sossarna på oppositionen. Ja. Du, vi ska prata lite om hur det kommer se ut i framtiden om vänstern tar över. Men jag kom på nu här att inför den här eftervalet så fanns det en oro för om Liberalernas olika riksdagsledamöter skulle ställa upp på den här nya hårda migrationspolitiken. Men nu när de ser att Socialdemokraterna ställer upp på den, så finns det väl ingen större anledning för liberaler att vara så rädda för SDs politik. Eller vad säger du? Nej, precis. Alltså, här har ju då, man brukar kalla det opportunism, kan man säga. Socialdemokraterna ser att här håller Tidöpartierna ihop och kanske då att Liberalerna gör det med nöd och näppe, så att säga. Mm. Men då backar sossarna upp det här, och då blir det ju enklare för Liberalerna. Ja. Så att Socialdemokraterna underlättar ju för det här Tidösamarbetet, att det kan fungera, eftersom man inte går i polemik med de många och omfattande skärpningar då som regeringssidan gör. Mm. Men du, om vi blickar framåt om 3 år, om vi skulle få ett eventuellt vänstersamarbete, om vänsterblocket skulle vinna valet, vad kommer vi få för migrationspolitik under de 4 åren? Ja, det är sannolikt en viktig fråga. Men jag är ju ganska säker på att eftersom de här tre småpartierna är så oerhört engagerade i detta, man hör ju det, det här är någonting de brinner för. Ja. Sverige måste ta hand om alla världens barn. Då kommer de ju ställa krav på Socialdemokraterna att
ändra sin politik igen för att få statsministerposten. Och vi såg under de här 8 åren som gick förut, sossarna gör vad som helst för att få statsministerposten. Mm. Så jag är ganska säker på att det blir de här 3 små partiernas migrationspolitik som skulle komma tillbaka om det blir en rödgrön majoritet i riksdagen. Så vi skulle få en flip-flop-politik igen? Så att säga. Absolut. Det var gårdagens debatt signalerade, tycker jag. Okej, jag tror vi slutar där. Dick Eriksson, stort tack. Och tack för att ni tittar på Riks.